hejsan. Jag sitter här med mitt morgonkaffe igen. Tänkte köra en liten recension då. På en kikare. Och det här, det är ju den här då. Det är en liten kikare kan jag säga. En pocketkikare faktiskt. Och den har en linsdiameter då på 25 mm. Och den förstorar 10 gånger. Så 10 gånger 25. Det är en mindre kikare helt enkelt. Och den här då, den har jag haft i ungefär 6 år. Titta tillbaka lite almanackan, men tiden går ju fort och så. Och den här heter då Nikon HGL DCF heter den då. Och den kallas också för Nikon Premier LXL om man köper den i USA. Men det är samma kikare kan jag säga. Och för att ta lite spesar på den här då. Den väger 300 gram. Och själva kikarhuset då är tillverkat av en magnesiumlegering. Helt enkelt. Och den har en närgräns på 3,2 meter. Det är ganska duktigt för en kikare i det här formatet. Så man kan, ja, det är ju det minsta avståndet som du kan få skärpa i kikaren helt enkelt. Rätt och slätt. Och den har ett field of view, eller synfält, på 94 meter på en kilometers håll. Helt enkelt. Och ja, för att gå in på den här, jag tänkte vi kunde börja med att ta lite närbilder på den så ni ser riktigt hur den ser ut. Kan ju vara lämpligt. Då gör vi så här. Då kör jag den här lite grann så. Och då ser den ju så där som följer då. Jag hoppas att det blir bra skärpa i det här nu. Så. Så ser den ut så här. De här gula snäpplocken, det är inget originaltillbehör till den här kikaren, utan det har jag köpt separat i en jaktbutik. Det var något liknande sådana där även på frontlinsen när jag köpte den. Men jag tyckte inte det var någonting, utan jag tyckte det här fungerar mycket, mycket bättre. Faktiskt, bara att knäppa igen de här sen. De finns alltid på plats, det är inget som kommer bort. Fantastisk produkt faktiskt. Och en rejäl gummihätta här över som även ger frontlinsen och kikaren ett visst skydd också faktiskt. Mm. Så ser den ut då. Och den är även försedd med en sån här så kallad diopterjustering här. Normalt brukar den sitta på ena okularet. Och det är en funktion då, om man har olika syn på vänster och höger öga så kan man justera det då. Det är inte alltid man har liksom samma synskärpa på bägge ögonen så att säga. Så är det. Ja. Den här, titta, ni ser ju också hur stor den är ungefär. Det ska man ju vika ihop den så här. Ja, den är riktigt nätt faktiskt. 300 gram väger den. Ja, nu ska jag ställa tillbaka kikaren här så ska jag fortsätta prata om den här ska vi se. Faktiskt. Så, jag tror det blir bra det där. Och jag brukar säga att när jag är ute i skog och mark, det här är min allra bästa vän på den materiella sidan alltså. Jag har ägnat hundratals timmar åt att kika genom den här. Och den optiska kvaliteten på den här kikaren, den är världsklass kan jag säga. Alltså, helt briljant. Att få till en 25 mm kikare i den här kvaliteten, det krävs hantverksskicklighet. Högsta kvalitet på materialen, alltså linser, prismor, allting. Och mycket kunskap. Det är väldigt få tillverkare tycker jag som har fått till en 25 mm kikare av riktigt, riktigt fin kvalitet. Alltså uppe i high-end-klassen, en premiumkikare pratar vi då. Och jag har ju haft enklare kikare tidigare. Innan jag hade den här då så hade jag en Pentax.
kostar väl en 1200-1300 kronor. En OK kikare ändå. Absolut inte i den här riktiga Lingon-serien alltså. Men jämförelse med den här så... Ja, det här är en helt annan division kan man säga. Definitivt. Och vad tittar jag på när jag är ute då? Ja, på precis allt kan jag säga. Den här förstorar jag ju 10 gånger då. Och det var ingen snack om vad jag ville ha för kikare. Valet står ju oftast mellan en kikare som förstorar 8 gånger eller 10 gånger. Och jag är ju ofta uppe på höjder. Inte alltid, men väldigt ofta. Och tittar ut över landskapet. Och jag tittar precis på allt alltså. Och jag har ju haft den här i 6 år. Men varje gång jag använder den här så blir jag lika hänförd av kvaliteten på den här kikaren. Alltså, det gör så stor skillnad på hela användarupplevelsen tycker jag. Jag kan titta bort i ett skogsbryn flera 100 meter bort. Och så silar jag med blicken genom kikaren in mellan träden. För det som är så fantastiskt med den här om man jämför med den tidigare kikaren jag hade. Den är så mycket ljusstarkare alltså. Och just färgerna, detaljkvaliteten, helt outstanding kan jag säga alltså. Som jag sa, användarupplevelsen blir så mycket roligare och så mycket bättre. Och man kan sitta och titta i 2-3 timmar på olika saker. Om man är uppe på någon utsiktsplats eller något dyrt. Utan att bli trött i ögonen eller att man kroknar på det viset alltså. Och den här kikaren då, den har inga problem med ja, så kallad kromatisk abortion som det heter. Eller ja, att det är färgfel i den då. Va? Och vad är det för någonting nu då? Jo, det är så att när ljuset går igenom det här linssystemet så blir det... Det handlar om ren fysik alltså. Då blir det en ljusspridning helt enkelt. I de här linserna och prismorna i kikaren då, då. Och det gör att färgerna hamnar lite på fel ställe när ljuset sen går in i ditt öga. Sen finns det olika tekniker då för att rätta till det där. Man brukar kalla det för att de använder fluoritglas i kikare. Och en del tillverkare kallar det för ED, extra definition, eller HD, high definition. Men det är lite samma sak alltså. Man försöker komma till rätta med det problemet helt enkelt med att kikaren ska återge färgerna på ett korrekt sätt. Och det gör den här kikaren. Och hela synfältet kan jag säga är mycket klart och krispigt alltså. Från kant till kant. Rätt och slätt. Och den är också vattentät den här och kvävgasfylld kan jag säga. Alltså det är inga problem att det blir kondens i kikaren eller att den tar in vatten med dåligt väder och så. Ja, kondens det kan det ju bli till exempel om det blir en väldigt skarp temperaturkontrast till exempel. Man går ut och det är väldigt kallt ute och fuktigt och så kanske. Men det problemet har man inte med den här kikaren alltså. Ja, vad kan man mer säga? Det ja, precis som jag sa, det här är ett av mina absolut bästa köp in general kan man säga. Överhuvudtaget alltså. Och det här är ju en sån här kikare med takantprismor heter det. Det innebär att det är modern konstruktion och det är raka. En rak konstruktion helt enkelt. Förr var det ju mycket vanligare med de här så kallade porro prismorna då, att det är en vinklad konstruktion. Den här känner ju säkert alla till då. Det här är en typisk porro prismkikare då. Och vi som var med på 70-talet kommer ihåg att på den tiden såg ju nästan alla kikare ut på det här viset alltså. Det här var en väldigt vanlig fältkikare på den tiden. Ofta tillverkad i Japan var de. Fullt fungerande den här, men den kan inte på något sätt mäta sig med den här vad gäller optisk kvalitet och allt liksom det. Ska jag säga. Ja. Och den här kikaren har också blivit testad av i olika forum. Så den här var ju med i en stor norsk kikartest, vet jag. För det är några år sedan. Och den här fick
ja, overall score så att säga. Vad det gäller optiska kvaliteterna på kikaren, användarvänlighet, byggkvalitet, allting. Den hamnade på andra plats. Och då var det ändå väldigt många namnkunniga kikare med på det testet. Från de här så kallade europeiska alfamärkena då, som Leica, Swarovski, Carl Zeiss och de märkena. Så det är inga, det är namnkunniga kikare och inga dåliga kikare kan jag säga. Alltså. Och jag har även kikat runt och läst recensioner även på deras produkter i det här, i den här lite mindre, bland de här lite mindre kikarna, 25 mm kikarna och 20 mm kikarna. Alltså. Och det finns väldigt få som är riktigt bra. Alltså. Det är den här och så har Leica också en kikare, vet jag. Och det är den här ultravid-serien, 25 mm kikaren från Leica. Den är också väldigt fin alltså. Men den här slog faktiskt den kikaren i just det testet kan jag säga. Mm. Ja, den är riktigt god den här. Det är... Och jag är kräsen när det gäller kikare. Och jag har även haft tunga tubkikare, bland annat en Opticron SC100. Och det är ju en kikare för gott över 15 000 kronor alltså. Så jag har brukat kvalitetsoptik även tidigare. Så jag har tittat igenom en del saker då som har varit av god kvalitet. Men det här är, den här är helt outstanding. Jag kan inte nog understryka det kan jag säga. Alltså, den här kvaliteten i det här formatet... Trots att jag har haft den i så många år blir jag fortfarande hänförd av den här alltså, när jag tittar i den. Alltså. Färgåtergivning. Man kan även sitta och titta på en humla som är en 4-5 meter bort. Då. Den här har ju närgräns som jag sa på 3,2 meter. Just färgerna, kontrasterna. Hela bildåtergivningen. Helt briljant kan jag säga. Absolut. Definitivt. Så den... Riktigt fin premiumkikare det här. Vad betalar man för den här då? Jag betalade 4 300 kronor för den här när jag köpte den för 6 år sedan. Jag tror man kan få den lite billigare idag. Men runt 3 900-4 000 kronor går att hitta den här. För den säljs fortfarande idag den här. Och jag uppskattar den till dess fulla värde. Den är värd varenda krona alltså. Och jämför man med de här alfamärkena som Swarovski, de har ju kikare som kostar, ja, deras flaggskeppsmodeller då, Swarovision och de här, de kostar ju ungefär 20 000 kronor alltså. I dagsljus kan jag säga så är den optiska kvaliteten på den här väl så god alltså. Skilden... Ja, det där med att titta kikare är också lite subjektivt så att säga. Men man kan säga också att det den här tappar lite grann i och med att en mindre kikare, den förstorar också 10 gånger, det är själva synfältet då. Det blir lite mindre kan man säga på den här. En 42 mm kikare som ofta en fullstor kikare ligger på idag alltså. Det finns även på 50-55 mm om man vill ha en bra skymningskikare då. Då så att säga. Med bra skymningsegenskaper då. Men de ligger på 42 mm och de har oftast ett bredare synfält helt enkelt. Det är den största skillnaden kan man säga. Plus att de kan också ha en bättre skymningsegenskaper då så att säga. Om man tittar i kikaren i skymning, lite twilight så att säga. Då. Men den är återigen väldigt ljusstark för att vara en 25 mm kikare. Alltså mulet väder, inga problem. Även i skymning. Fungerar ändå mycket bra för att vara en 25 mm kikare kan jag säga. Och jämförelse med min Pentax vad det gäller ljusstyrka, ja, den är väldigt stor kan jag säga alltså. För den var ändå ingen dålig kikare så. Men inte alls samma klass som den här, det ska sägas. Så den här kan jag varmt rekommendera. Jag blir nästan lite tjatig men så är det faktiskt. För så nöjd är jag med den här. Och, ja, jag insåg direkt när jag tittade in den första gången att ja, det var den här riktiga 10-poängaren. Alltså. Det är sällan man kommer över en produkt där de liksom har fått till allting så
Väldigt fint. Och den här, jag kanske inte nämnde det, kikaren är också väldigt lång, så kallad eye relief, alltså pupillavståndet. Den här går bra att ha glasögon till när man tittar. Man kan ha liksom lite avstånd mellan själva glasögonglaset då och själva linsen och ändå ha fullt synfält i kikaren helt enkelt. Själva eye reliefen ligger ungefär på 15-16 mm på den här. Funktionella alltså. Så det går faktiskt riktigt bra. Jag använder själv glasögon. Det går riktigt bra att använda glasögon till den här kikaren. Det vill jag understryka faktiskt. Så även där har de verkligen lyckats alltså. Och den här har ju jag bara i min lilla pouch på ryggen då så att säga. Därför att den är så smidig och det blir ingen hyllvärmare när den är så pass lätt att få med sig alltså. Riktigt rolig och trevlig kikare att ha alltså. Och det gör så stor skillnad när man kommer upp i den här kvaliteten. Absolut, det tycker jag. Så att det var väl det hela. Så nu har ni fått någonting att fundera på. Men stort tack för att ni tittade in och tog del av den här lilla recensionen.